söka kabelbrott. Så vi ska köpa en sån här, bara för en liten testare. Finns lite överallt att få tag på. Alla fungerar likadant. Det är plus på jord. Har man inte det hemma och kanske har en gammal radioapparat, och då måste det vara AM-signal på den. Våra slingor går på AM-signal. Då har du en radio som fungerar med det också. Vi ska testa fram det också. Vi kan börja med radio. Då har du tre kablar här bak. Och du lägger, ta bort. Vi kan ta bort den två kablar. Behåll en begränsningsslinga och stoppa tillbaka den när den var. Eller så tar du höger. Det har ingen betydelse. Då har du ett. Då går man med radio. Nu blir det tyst. Då är det kabelbrott här någonstans. Där kommer signalen tillbaks. Och där blir det tyst. Då är det bara att gräva upp kabeln här och titta. Då måste vi skarva ihop det här. Klipper man alltid av en liten bit. Kan man skada i. Så. Då går det alltid två skarv. Höger och vänster. Då måste kablarna komma igenom. Så man ser dem. Klämmer åt. Och så tar man i lite till. Så de blir jämnt. Kanter. Likadant där. Ja. Så. Och tar i lite till. Så. Och så gör man en grop. Stoppar man det då. Och så jord över. Så är det klart. I mitten har du guiden. Har du en sida. Man kan titta om de här också är bra. De kan också glappa. Så. Nu ska det lysa grönt. Om vi har gjort rätt. Så.